ändå blir de så där glada när de ser varandra. Okej, Leif, du har en ganska tung lista att säga så här. Man skickar ett mail så här, 07:32 när vissa sover på redaktionen. Jag har kommit på en idé, vi ska lista de 5 bästa fotbollsreferaten genom tiden. Försökte härma din röst, det är okej, vi är smålänningar båda 2. Även Anna där borta, 3 av 4 smålänningar. Och ja, ska vi börja med nummer 5 då? Den är ju ganska tung måste jag säga. Absolut, hur funkar det här? Hur det funkar? Jag säger, kan vi börja spela? Och vi, innan vi kör igång kan vi väl säga vilken kamera ska kolla i, den eller? Ja, du kan välja den 2:an eller så väljer du 4:an, ja, 4:an eller så väljer du 3:an. Det här handlar då om svenska fotbollskommentatorer som i de allra flesta fall har kommenterat stora internationella matcher, gärna med ett svenskt landslag då, så att det klappar lite extra här inne. Plats nummer 5, Tommy Engstrand, Västtyskland, Portugal. Inget svenskt landslag, men jag ska förklara varför. Vi lyssnar. Vi lyssnar. Det är över en minut och det är fortfarande 1-0 för Portugal. Det är Jaime Pacheco och det är Portugis som spelar bollen upp på läktaren. Och det måste fram en ny boll snabbt här. Domaren tittar på klockan på nytt. Och där är Algöver och kastar en lång passning framåt nu då. Breme har bollen. Domaren tittar på klockan på nytt. Sätter pipan i munnen. Där kommer den långa passningen. Där är matchen slut. Där är matchen slut. Portugal har emot alla odds. Det är besegrat Västtyskland med 1-0. Portugal till VM och Sverige utslaget. Exakt, ni hörde ju precis varför Tommy Engstrands röst sprack där. Det gjorde det för att Sverige missade ännu ett mästerskap på 80-talet. Ett mörkt årtionde i svensk landslagsfotboll. Precis, vi var i VM 70, 74, 78 med miss 82 och hade jätteläge 86 här. Men det skedde sig. Ja, och det som är bra med det här referatet, det tycker jag är att Tommy Engstrand... Hej Jonas förresten. Hejsan. Tommy Engstrand låter precis som det kändes. Känner. Ja. Och då var ju Jonas 14 år gammal, satt hemma på dag, lyssnade på det här pojkrummet i Alvesta. Du satt i Tingsryd, jag satt i Värnamo och vi mådde ganska dåligt. Sen var det inklippsbilder på Prytz Magnusson Strömberg gråtandes. Och... Ja, och med ölflaskor dessutom. Ja, och det var mycket debatt också, Anna, ska vi komma ihåg, att det var mycket många folk som var förfärade för att man drack öl och grät samtidigt. Vuxna män som drack bärs och grät samtidigt. Det var nästan mer det eftersnacket handlade om att man hade missat fredag, det. Var det jag tror det var en onsdag, så en vanlig lillördag var problemet. Och vi ska ju säga också att Västtyskland hade ju inte då förlorat en enda kvalmatch på hemmaplan. Och så får man stryk mot detta Portugal. Det var en jätteskräll och jävla dåligt. Ja, och dålig timing på den förlusten. Och alla med jugoslavisk påbrå, som det hette Prentin i Värnamo, var ju övertygade om att Portugal hade köpt matchen av Tyskland för att Sverige inte skulle gå dit då. Men det är ju en helt annan historia. Ja, det är det. Vi går vidare. Yes, inte en lista utan Bosse Hansson förstås. Vi lyssnar. Plats 4. Jonas Tern. Och det är härligt, i mål. Jajamensan. Roger Ljung där borta dyker upp på en boll som är hemskt lång och som går förbi hela försvaret och